Välkomna. I kväll har vi ett samtal med Sven-Erik Bucht. Jag tror att de flesta i Sverige och i övriga Norden också känner väl till Sven-Eriks bakgrund. Sven-Erik, du har precis blivit invald i april, tror jag det var, i gränshindersrådet, det nordiska gränshindersrådet. Vad är det för någonting och vad har ni för uppgift? Ja, rådet inrättades redan 2014 och det finns ju representanter från alla de nordiska länderna i rådet. Och rådets uppgift är att då identifiera gränshinder mellan de nordiska länderna, men då också föreslå åtgärder för att ta bort de här gränshinderna, föreslå regeringar till lagförändringar, förordningsförändringar med mera. Ja, du har ju en mycket imponerande bakgrund själv, företagare i Tornedalen. Jag vet att du sitter på en ö i Torne älv idag, Kyrkholmen, som du har som ditt residens, har jag förstått. Men ja. Du har varit kommunalråd i Haparanda, blev känd i hela Sverige och också utanför Sverige genom att du lyckades få IKEA att lokalisera det. Byggde upp en verksamhet på gränsen mellan Torne och Haparanda. Du har kommit in i ett fint sällskap. Alltså Bertil Haarder som är ordförande, han är den minister i Danmark som har suttit längst som minister sedan demokratins genombrott. Och från Finland så sitter Kimmo Sassi som har varit handelsminister och kommunikationsminister. Och jag tror att han har suttit i Finlands riksdag sedan 1983. Och sen är det Siv Fridleifsdotter från Island som också är minister, hälso- och sjukvårdsminister, miljöminister, tidigare också tror jag nordisk samarbetsminister. Från Norge är det Vibeke Hammer, Hanne Madsen som har varit chef för motsvarigheten till svensk näringsliv, Statoil och andra viktiga uppgifter i norsk näringsliv. Vad kan vi hoppas av er, Sven-Erik? Vad är det viktigaste uppgiften för gränshindersrådet nu? Ja, vi har ju hanterat alla gränshinder som finns, oaktat om det är en pandemi eller det som var före. Nu när den här pandemin har det ju blivit extremt mycket gränshinder som vi har fått hantera då i gränshindersrådet. Vi hade ett andra möte som jag var med på igår, där vi också tillskrev statsministern i de nordiska länderna att vi måste jobba fram en gemensam nordisk strategi för att kunna hantera den här typen av kriser så det inte blir så mycket ad hoc och också gränshinder mellan nordiska länderna som är absurda. Jag ser här hemma i min hemstad Haparanda som är 2,5 mil från den här ön där jag bor på så är det faktiskt kravallstängsel mellan tvillingstäderna Haparanda och Torne. Det är ju ruskigt. Det är hemskt att se det. Ja. Ni har skrivit till statsministrarna och bett att de ska göra för att det inte ska bli så här i framtiden. Men hur optimistiska ska vi vara om att de gränshinder vi har idag kan försvinna inom rimlig tid? Alltså vad kan man göra på kort tid? Ja, vi har ju hanterat en del gränshinder på kort tid där vi har fått vissa förenklingar att passera riksgränserna. Och framförallt för de som jobbar på och bor i ett annat land. Att de kan passera och att vårdpersonal kan passera gränserna. Vi tillskrev också finansministern om beskattningsproblematik som har uppkommit nu. För att när man jobbar hemma så plötsligt så jobbar man inte i det andra landet utan man jobbar hemma och då blir det beskattningsproblematik. Så det är massa sådana här saker som vi har hanterat nu akut med anledning av den här pandemin. Men
Sen finns det ju långsiktiga, massor med långsiktiga gränshinder som vi måste hantera och föra så transport. Gränshinderrådet har sedan bildades 2014 sett till att en massa hinder har faktiskt försvunnit. Och det är viktigt att vi värnar Norden. För mig är Norden oerhört viktig. Jag är en nordist i allra högsta grad. Och, som du sa, Anders, så bor jag på en håll där mitt i Tornälven. Så att vi har svenska fastlandet på ena sidan och finska fastlandet på andra sidan. Så att det vi ser här i bakgrunden, det är Tornälven. Så jag är väl förtrogen med problematik som kan finnas vid nationsgränser. Och det måste vi jobba för att ta bort. Norden är en fantastisk enhet. Om vi samverkar så kan vi nå väldigt långt. Det är 27 miljoner invånare i Norden. Det är den 12:e största ekonomin i världen. Och det är klart att så har vi stängda gränser, då kommer vi inte långt. Men när vi har öppna gränser och samverkar, då kan vi komma hur långt som helst. Mm. Det är lätt att instämma i det. Om man som medborgare upplever att man har gränshindersproblem, hur tar man kontakt med er? Googla gränshindersrådet på internet eller och anmäla att man har problem, eller hur kommer problemen till er kännedom? Är det, jag förstår att för dig är det naturligt. Du lever vid din gräns och ser det här i ditt eget liv. Men för människor som bor på andra håll i Norden, liksom, hur kommer man i kontakt med er? Vi har ett antal kontor, gränshinderskontor, som ska fånga in den här problematiken och ditt allmänhet och företagare kan vända sig. Och de är mycket välbesökta. Ett av de kontoren finns här i Haparandatornen som hanterar den svensk-finska problematiken. Vi har ett Öresund Direkt som hanterar då, det kontoret heter Öresund Direkt, som hanterar problematik mellan Danmark och Sverige. Vi har också i Strömstad ett kontor i Morkulien mot den norska gränsen som hanterar norsk-svensk problematik. Så att de här kontorerna är öppna för allmänhet, för företag, och de kan man komma med sina problem, och från de här kontoren får vi då till Gränshindersrådet också, det går vidare till oss då för att hantera det här, och sedan när vi föreslår saker så går vi direkt på regeringar i de olika länderna. Den danska regeringen har ju signalerat att de skulle vara intresserade av en regional lösning mellan Skåne och Danmark. Skulle du välkomna en motsvarande lösning mellan norra Sverige och Finland? Och hur ser du på den möjligheten? Jag har framfört den idén för ett bra tag sedan till två svenska statsråd och två finska statsråd. Att man måste ha särskilda undantag för de här gränskommunerna. För det är ju naturligt att vi rör oss över gränserna varje dag. Och ibland flera gånger per dag rör vi oss över gränserna. Men kommuner som är längre bort kanske besöker grannlandet en eller två gånger per år. Men vi är en enhet, och här fungerar inte livet om inte vi kan röra oss över gränser. Det blir oerhört mycket stora problem. Inte minst för företag och enskilda som personer som jobbar på den andra sidan. Som pekar ut liksom att det är den svenska strategin för att hantera coronan, som att vi inte kan ha en rörelsefrihet över gränserna i Norden. Är det också en diskussion som du hör från dina kollegor i Gränshindersrådet, att det är Sveriges fel att det inte fungerar? Nej, i Gränshindersrådet är vi nog överens om att vi måste ha öppnade gränser. Problematiken kring pandemin och smittan, det är ju framförallt i storstäder. Om man tar till exempel här då den svenska Tornedalen, inklusive Kalix, så har vi betydligt mindre drabbade av den här coronapandemin än finska Tornedalen inklusive Kemi. Så här är det faktiskt omvända. Så gränsen är stängd, men vi har inte de problematiken på svensk sida. Det är mer problematik på finsk sida. Så det är mer,
träffas ju i Stockholm och Helsingfors. Och det är perspektivet som man tar besluten, och då blir det så här tokigt. Att man borde inte se det här som bara mellan staterna, utan det är mellan olika regioner också som det här smittan sprids. Ja, vi ser ju i Sverige är det ju oerhört olika hur smittan ser ut. Om man tar Stockholmsområdet så är det ju väldigt drabbat, inte minst inom äldreomsorgen. Ta min hemkommun Haparanda, man har överhuvudtaget ingen smitta inom äldrevården. Inte heller i grannkommunen Kalix. Så att det här ser väldigt olika ut över landet. Och det är klart att har man exakt samma regelverk överallt så kan det bli lite tokigt. Mm. Och den svenska folkhälsomyndigheten hävdar ju att det är inte inresande turister eller andra som får med sig smittan, utan den smitta som har kommit till Sverige, den har kommit med hjälp av svenskar som har kommit tillbaka från utlandet. Jag vet inte om det är ett argument som godtas av andra länder. Men hur optimistisk är du? Hur länge får vi leva med det här? Jag hoppas ju verkligen att det här snabbt ska gå över. Men samtidigt så vet vi att det här är inte sista gången en sån här kris kommer att komma. Det kommer säkerligen framtida kriser och framtida pandemier. Och det är därför också vi har tillskrivit till statsministrarna i de nordiska länderna att samla er och prata med varandra och ta fram en gemensam strategi för att hantera framtida kriser på ett bättre sätt. För det här överraskar vi ju allihopa. Alla nordiska länder. Vem trodde i januari att de här gränserna skulle stängas? Det fanns nog ingen som trodde att det skulle hända. Så nästa gång det kommer en pandemi, då hoppas du att då finns det en förberedelse och en gemensam nordisk beredskap? Ja, absolut. Och jag tror att det finns väldigt mycket vi kunde samverka om kring de nordiska länderna. Kritiska insatsvaror. Ta exempel vaccin. Nu forskas det på vaccin runt om i världen, och när man får ett vaccin inför den här pandemin så är jag övertygad att inte kommer de små nordiska länderna vara de som får stå först i kön och få tillgång till den här vaccinen. Förra diskussion skulle vi kanske i Norden kunna göra en gemensam vaccinfabrik. Det finns andra insatsvaror och skyddsutrustning som vi köper från Kina framförallt. Som bygger mycket på biomassa, och vi har den industrin i Norden. Varför inte kunna enas om att tillverka sånt också här i Norden? Massor av sådana här saker som man borde föra en diskussion till. Jag är övertygad om att vi är många som håller med dig, Sven-Erik, om de här sakerna. Och vi är många som gärna vill ge ett stöd för att öppna gränserna så snart detta är möjligt. Jag vill tacka dig väldigt mycket för att du har ställt upp på det här samtalet, och önska all lycka i arbetet i Gränshindersrådet i framtiden. Och jag hoppas att hela Tornedalen utvecklas positivt, och att gränsen inte ska ses som ett problem, utan att det kan fungera på det sätt som jag vet att du verkade för som kommunalråd, och som du vill att det ska verka i framtiden. Tack ska du ha. Ja, tack för att jag fick vara med också, och lycka till i er förening nordister. Ni nordister, ni behövs så mycket, mycket mer än någonsin tidigare. Så håll igång föreningen, prata om den nordiska samverkan. Det är en väg till en bra framtid. Jag kan säga, Sven-Erik, då till slut att Föreningen Norden Sverige har fullmäktige möte på lördag. Och då kommer vi ta ett uttalande där vi kommer ge stöd för de här sakerna, precis som du har berört. Så du kommer känna igen mycket av argumenten i det uttalande som då görs. Lycka till. Tack ska du ha, Sven-Erik. Ja, tack ska ni ha.